30 mars 2018 Josef Kolle i tisdag spelade P99 landslaget sin allra sista match. Laget har haft en lång och gedigen resa tillsammans med U17 EM 2016 som höjdpunkt. Lagkapten Josef Kolle sammanfattar tiden som P99 landslaget haft. Den 19 augusti 2014 spelade P99 landslaget sin första landskamp. 1-1 slutade matchen mot Finland. Sedan dess har det blivit ytterligare 43 landskamper för laget. Framgångar och otrolig lycka har blandats med tunga nederlag. Med lite distans från det precis avslutade Elite Round delar här lagkapten Josef Kolle med sig av P99-landslagets 3,5 år långa resa ihop. Sammanfattningen, jag har lärt mig väldigt mycket under den här tiden. Det har varit bra tider och dåliga tider, det är minnen härifrån som jag kommer att bära med mig hela livet. Det blev som en familj, höjdpunkten, det måste vara när vi lyckades kvala in till U17 EM i Azerbaijan. Det kommer jag aldrig att glömma, att vi först kvalificerade oss och sen kom vi till turneringen som underdogs. Ingen trodde att vi skulle klara oss i gruppen, men vi vann hela gruppen och gick till kvartsfinal där det sen tog slut. Det var riktigt stort att spela i EM. Man har ju kollat när A-landslaget har spelat EM och drömt att själv få spela ett EM-matchen. När vi mötte Kroatien i kvalet till U17 EM sticker nog ut mest. Det var andra matchen i Elite Round och vi behövde verkligen vinna den matchen. De började riktigt bra och Pontus Dahlberg gjorde några riktigt bra räddningar. De fick en straff också, men missade. Hade de gjort mål där hade det varit en väldigt tung uppförsbacke. Vi kunde istället göra 1-0. Det var Isak Alexander som gjorde det. Vi vann matchen med 2-1 och gick sen till U17 EM. Hade vi släppt in straffen kanske vi hade tappat huvudet och inte vunnit matchen. Förlusten, jag skulle nog säga att den tyngsta förlusten kom nu när vi mötte Rumänien i Elite Round. Vi hade alltid våra egna händer, hade vi vunnit den matchen hade vi kanske varit i EM nu. De var bättre, men vi spelade inte som vi kan göra. Dessvidare att vi torskade den, LAGKAPTENSBINDELN. Det har varit riktigt kul att vara runt dessa grabbar sedan 2014, det har nästan varit samma gäng hela tiden. För varje gång vi träffades lärde vi känna varandra mer och mer. De blev vänner och vi blev som en familj, vi litade på varandra. Det var väldigt speciellt för mig att ha kaptensbindeln, framtiden, nu siktar jag på U21-landslaget och sen A-landslaget. Redan nu har vi några 99 år i U21-landslaget, fortsätter bara vi som vi ska kommer vi också att komma dit. Jag tror det är många som har en stor chans att ta sig till U21-landslaget. Det gäller bara att jobba hårt och tro på det. P99-landslaget i siffror matcher 44 vinster 23 oavgjorda 6 förluster 15 gjorda mål 81 insläppta mål 50 hållna nollor 15 meriter kvartsfinal i U17 EM 2016 i Azerbaijan Elite Round i kvalet till U19 EM 2018 vinnare av Nordisk Pojk 2015 flest matcher i 99-landslaget Josef Kolle 42 Teddy Bergqvist 41 Aniel. Ahmedhodic 37, Hugo Andersson 37, Henrik Bellman 36, flest mål i 99-landslaget, Teddy Bergqvist 19, Joel Asoro 14, Alexander Isak 7, Adrian Edqvist 5, Henrik Bellman 5, spelare från 99-kullen som har debuterat i U21-landslaget, Pontus Dahlberg, även en A-landskamp, Mattias Svanberg, Joel Asoro, Alexander Isak, även 2 A-landskamper och 1 mål, senaste nytt P19-90-gendelar upplagt av Johan Velladi.